tutto. Stefan Fredriksson, 24 år, har 1100 flygtimmar på typen. Tidigare från jag Jaktviken också. Man fick upp det. Jag har en Gripen C-version, alltså den senaste. 14 ton max tankvikt, stora fyrhjulsspärrar, den kan lyfta upp det. Man rör sig i hastigheter mellan 180 till drygt 1000 km i timmar. Bygga ett flygplan som kan flyga dubbelt så fort som ljudet, det är inte svårt. Att bygga ett flygplan som kan starta och landa på 500 meter, det är heller inte svårt. Men att bygga ett flygplan som kan båda delarna, det är ingen annan som klarar. Att hur det var nosvingarna som jobbade med huvudet. Alltså inte ett ord i bakkant på huvudet. Idag har vi två Gripen-divisioner. Vi har tre divisioner på Sverige som utbildar Gripen-piloter. Vi har utbildat piloter från Sverige och från oss. Förutom svenska flygvapnet så finns det i Ungern och Tjeckien och i Sydafrika.
ett flygplan som vi är väldigt nöjda. Det finns flera aspekter, den har hög operativ effekt.